grabbar, i helvete. Nu ska vi gå ut och fira Tommys födelsedag. Ja, tror du inte det regnar så in i helvete? Det har inte regnat för över 10 dagar. Och nu regnar det ju helt sanslöst jävla mycket. Alltså. Det går inte att gå en meter utanför baren, då blir man ju tvärblöd. Så att... Ja, det är ju lite som det är alltså. Men jag vet inte vad vi gör alltså. Vad fan säger du Tommy, vad fan? Enda kväll när vi går ut och så är det störtregnare. Det är alltid trevligt med blöta brudar. Ja. Vad säger du då? Fan, hur roligt är det här då? Ja, det regnar bara om man vill att det ska regna. Vill man inte att det regnar, då regnar det. Ja, nu är det ju fördel när du är ute och seglar. Då kan du ju samla regnvatten och grejer och skura däcket och fixa och grejer. Ja. Men det är två skilda världar. Det är ju det. Ja. Nu regnar det och vi kommer ingenstans. Ingenting att göra. Då är det. Vi hörs.